Den 23 november kommer det bli konsert i Österängskyrkan. Konserten är till förmån för hela människan och det kommer vara ett helt gäng fantastiska artister, en härlig kör, bra talare och allmänt väldigt trevlig kväll. Karin, varför gör vi den här konserten? Alltså, vi på Hela Människan är otroligt tacksamma för den här konserten med fantastiska artister som ställer upp helt gratis för att samla in pengar till Hela Människans verksamhet. Vi är en verksamhet som riktar oss främst till människor i aktivt missbruk och eller med psykisk ohälsa och som är helt beroende av gåvor och bidrag. Så vi hoppas ju att de som kommer få lyssna istället för att köpa en konsertbiljett skänker den summan till Hela Människan istället. Precis, och det är en konsert som man, det är värt att betala för att få gå på konserten, även om man inte måste göra det. Det kommer vara, Faith Kakembo kommer sjunga, Erik Tilling kommer att spela, vi hör hans fina låtar. Kören kommer sjunga, kören Vox Populi som bor i Österängskyrkan, och så har vi Trio Uruk och Jo Juliet och Spring City och massa fint. Börje Ring kommer komma, det blir väldigt trevligt. Så varmt välkomna till Österängskyrkan den 23 november klockan 18. Vi hoppas att vi möts där.